rimligt. Ja, hej och välkomna till Linet, jag som är Johan och återigen står vi här med en Samsung-skärm som får alla haker att droppa till golvet. Den här gången så heter den Odyssey G9 eller hela namnet är C49G95 när ni söker efter den på linet.se. Men det här är i alla fall den knäppaste rent ut sagt gaming-skärmen som jag någonsin sett, men också på ett positivt sätt för den är också den fräckaste. För som ni ser så är den ultrawide, den är 49 tum, men den har också en ny välvning, nu är det 1000R så det är väldigt väldigt skarp välvning så att man får en väldigt fin böj på den. Ja, den här modellen verkligen omringar dig med panelyta så man får verkligen den här effekten av att saker rör sig i periferin, vilket är väldigt väldigt häftigt. Och ännu mer tydligt nu då jämfört med de modellerna som vi hade tidigare som hade 1800R, alltså inte lika snäv välvning. Och det här passar ju sjukt bra för till exempel simulatorer, 3D-personsspel och sånt som verkligen tar nytta av bredden. Som till exempel sitter och kör racingspel eller sitter i ett rymdskepp i Elite Dangerous eller något sånt som har stöd för det här, så är det verkligen en helt magisk spelupplevelse. Detsamma går inte riktigt att säga på e-sportssidan dock, för där har man ju en begränsad yta som spelaren får se för att det ska vara så rättvist som möjligt mellan olika spelare. Så till exempel i FPS som är e-sportsinriktade, då kommer bilden stretcha istället. MOBA, då kommer man, det går att använda som MOBA men då tappar man lite skärmyta. Så då är det bättre att bara skära den, alltså att man sätter det 16:9 med alltså vanlig bildförhållande i mitten, så använder man sidorna som extra skärmyta, till exempel ha Discord och Spotify igång samtidigt som man spelar exempelvis. För de här 49 tummarna är precis som att ha två stycken 27 tummar ihopsvetsade i mitten, och den här också har väldigt schysst upplösning och schysst panel, vilket leder oss in på själva tekniken och panelen bakom det här, för det är inte bara bildförhållandet som gör det här till en grym skärm. För till att börja med så har den här trots sin storlek 240 Hz uppdateringsfrekvens och tillsammans med det också en millisekund i responstid. Även själva panelen är en väldigt fin och färgstark panel, det är vad de kallar för QLED, vilket är en VA-panel med Quantum Dot-tekniken, vilket ger oss väldigt fin färgåtergivning. Och tillsammans med det så har vi schysst ljusstyrka och väldigt schyssta kontrastförhållanden tillsammans med att vi också har HDR 1000. Därtill har vi också adaptiv synkronisering både med Nvidia genom G-Sync Compatible och AMD genom FreeSync Premium Pro, vilket är en extra schysst variant med stöd för HDR. Vi har även en bra kombination av detaljrikedom och gaming, för vi har upplösningen 5120x1440, vilket är precis som att sätta två stycken 27 tums QHD-paneler i en och samma panel. Och detta ger oss dels då att den är fortfarande bra för gaming, för den är mer lättdriven än 4K, förvisso inte mycket, men man förväntar sig att den ska vara ännu mer tungdriven med tanke på storleken, men här har de då passat in med en bra kombination av detaljrikedom och spelbarhet. Men inte bara själva panelen som behöver vara maffig i ett sånt här bygge i det här bildförhållandet, utan såklart även stativet. Innan vi hoppar in och kikar på det så vill jag bara snabbt nämna att det här är ett riktigt förproduktionsexemplar, så det har skavanker, bildpanelen inte 100 och så vidare, som ni ser lite skav och sånt, så är det på grund av det och inte för att vi har tagit ett nytt exemplar och kastat den genom en grusgrop, grustag heter det. Till att börja med så har vi ett nytt designspråk här för Odyssey G9 där Samsung har satsat på att ha det svart och ganska nedtonat framifrån, medan så här på baksidan så är det högblankt i vitt tillsammans med blå LED runt själva fästet för stativet. Skärmen har VESA 100x100 ifall du skulle byta stativ, men stativet som ingår här är också väldigt trevligt. Det går att justera på flera olika sätt efter eget behag, särskilt till exempel vinkeln blir ju extra viktig med en skärm i den här storleken, så att du hittar en position som gör att du sitter bekvämt och kan verkligen uppslukas av upplevelsen som den här skärmen erbjuder. Den vita plastpanelen här på baksidan av skärmstativet går att ta loss, så kan man trä kablar igenom det för lite snyggare kabeldragning. Och sist men inte minst så har vi också en liten joystick här som man ser snett till höger framifrån när man sitter framför skärmen. Väldigt lättåtkomlig som du kan styra menyerna med, inga konstigheter där. Men det var allt som jag ville gå igenom med den här skärmen, och nu vill jag ju såklart höra, tror du att det här är skärmen för dig? Hade du kunnat tänka dig att ha en sån här bäst där hemma och inte bara att den är
stor och bred, utan han har extremt bra specifikationer också, vilket gör att vi får silkeslent gameplay även i den här storleken. Fundera på det och lämna gärna en kommentar där nedan. Nu ska jag försöka installera några spel så att jag kan spendera helgen här på kontoret med att avnjuta vad som jag tycker just nu är världens häftigaste gamingskärm. Samsung Odyssey G9 heter den och ni kan läsa mer om den nedan. Annars tackar jag för den här gången. Jag är Johan på Inet och vi ses i nästa video. Ha det gott tills dess.